Stilen Katori Shintoryu grundades på 1400-talet och är en av Japans äldsta existerande kenjutsu-skolor. I Sverige har arten tränats i över 20 år sedan 2003. Nu ska ni få se exempel på hur träningen ser ut av medlemmarna från Sogo Budoklubb Stockholm. En varm applåd för huvudinstruktören i Sverige, Peter Spangfort. Tjena Peter! Tjena. Ja, kul. Nu är vi här igen. Ja, ett år går snabbt. Ja, hur många gånger har du varit med nu? Oj, vi har varit ganska många år. Det var ju lite uppehåll, pandemin, men Ja. vi pratade faktiskt om det. Jag kommer inte ihåg. Det har blivit några år. Ja. Men vad kul. Jättekul. Vad är det vi ska få se här ikväll? Ja, det här är medlemmar från Sogo Budoklubb i Stockholm och de kommer att visa olika kartor. Vi tränar ju liksom i förbestämda mönster. De här mönstren har funnits sedan 1600 eller 1400-talet egentligen. Helt oförändrade. Ja. Och man tränar dem fortfarande likadant. Och då kommer de visa olika exempel på det. Så du menar att de designade det helt perfekt 1400 för så länge sedan? Ja, faktiskt. Det är lite speciellt. Det finns ingenting att putsa på det. Nej, man tränar kanske utförandet, att träna det bättre. Ja. Men det är som musikstycken, det är samma musikstycken. Ja. Det är lite tråkigt, men det är liksom ett annat sätt att träna på. Jag förstår. Och, vi kommer börja med att låta Anna och Jonas visa den första grundkartan. Varm applåd för er, Sogo. It's fine, I helped someone, you know. Thank you so much. Och alla såg vad som hände, förstår jag. Det går ju rätt fort när man tränar då. Och som ni ser så man slår vapnen mot varandra lite grann. Men egentligen så är det så att i det här så finns det helt andra träffpunkter. Nu kommer man att visa samma sak då, fast långsamt. Och då visar de vad man egentligen träffar och siktar på. Så om det går. Så det är starten och sen kommer en attack. Och så ett huvudattack. Och Anna attackerar armen. Men i kartan så är det istället svärdet. Och benet. Armen. Och ner. Och så kommer man mot huvudet. Magen. Fast i kartan så går man på vapnen istället. Och så går vi upp. Träffar armen. Sorry. Så det finns många träffpunkter i det här som så att säga gömmer sig i den här kartan. Vi ska faktiskt låta dem göra det en gång till och i normal tempo. Så kan ni se hur det såg ut. Det var det ni såg första gången. Så det är samma sak fast liksom är mer normalt. Där alla träffpunkterna finns med. Tack. Sen finns det ett antal, ska man säga, former när man tränar där man inte har rustning på sig. För det är stora skillnaden att de första formerna, då har man rustning på sig så man träffar där rustningen är svag och man måste hugga väldigt starkt. Nu Thomas och Edvard, då har de ingen rustning på sig så man tränar utifrån den formen då. Och då visar de först långsamt en gång och sen normalt tempo.
Som är normalt. Eftersom det inte är rustning så går det lite snabbare här. Den andra katan, eller formen som man lär sig, det är med bo, som är den här långa staven. Och den använder man mycket för att lära sig positioner och kraft, och liksom hur man rör kroppen. Och först är den lite långsamt, en kata. Och så låter vi dem köra normalt tempo. Ett vapen som användes i Japan för, det var naginatan. Det är ju egentligen ett svärd på ett långt skaft. Den här formen som vi har, det är en battlefield naginata, den är extra lång kan man säga då. Och traditionellt sett så var det ofta kvinnorna som använde naginatan, antingen i strid eller när de försvarar hemmet. Nu visar de en kata och då visar de den långsamt först. Och så får vi se samma sak fast lite mer normalt tempo. I Japan fanns det en väldigt känd svärdsman en gång till, som hette Miyamoto Musashi. Han levde på 1600-talet, han dog 1645 tror jag. Han var bland annat känd för att han slogs med 2 svärd, vilket var väldigt speciellt då. Det är det långa och det korta svärdet. I Katori finns det några former där man också jobbar med 2 svärd. Det kallas för ryoto. Och Thomas och Lena visar en form först lite långsamt och sen snabbare. Sen finns det ett kort svärd också. Det korta svärdet kallar vi för kodachi. Det kallas även för wakitachi. Men det var ett svärd som man oftast använde inomhus. Man tog aldrig med sig det långa svärdet in. Men man hade liksom det korta svärdet med sig. Och då visar de en kata lite långsamt först och sen snabbare. Och nu blir det riktigt flummigt, för nu går det fort.
Man kan säga att det här är Shichio, det är former som innehåller allt det man har tränat innan. Och så går det väldigt, väldigt snabbt egentligen. Man brukar säga att det tar ungefär 10 år innan man kommer till att börja träna de här formerna. Och så var det klart. Det finns en form till som är då, som man säger, som är avancerad, riktigt avancerad. Och det är Yarin. Det är en lans. Och då visar Edvard och Jonas en form. Långsamt först och sen snabbt. Sen avslutningsvis ska vi ska avsluta med någonting som vi brukar börja med. Och det är då Jai-jutsu. Innan så såg ni Jaido på scen här. Det här är då Jai-jutsu, vilket är... Det är väldigt mycket likheter, men det är också en stor skillnad i de här. Vi tränar det som en del av category-träningen. Och det är individuell träning när man liksom förbereder sig för att träna kataträningen, parträningen. Men de kommer att avsluta här när man visar en del former. Vanligtvis så gör vi sittande inhälsning, men nu gör vi stående för att det ska gå lite snabbare. Tack så ni ha. Vi finns bakom pelaren där mitt i, där på gräsmattan, om det är någon som vill komma och testa, fråga någonting eller bara träffa och snacka lite grann. Kom gärna bort ut på gräsmattan bredvid aikido-mattan där. Tack för oss. Fantastiskt! Peter, får jag låna dig lite till? Absolut. Yes. Otroligt vackert. Det var kul att se. Ja, det är duktiga. Jag visste inte att det var så här mycket vapen. Och det är alltså det är en svärdskola, men den innehåller väldigt många vapen. Hur många är det totalt? Alltså, ja, antalet vet jag faktiskt inte. Nej. Men det är de här egentligen. Sen finns det ytterligare delar, som till exempel att hur man klättrar upp för en slottsvägg, hur man simmar med en rustning, hur man kastar spikar. Det är liksom en traditionellt sett, det är en koryo kallas det, en gammal skola, alltså vapenskola, stridsskola kanske. Förr i tiden så var det ju hur man lärde sig slåss. Numera är det någonting annat. Men vadå, har ni rustning på den här? Nej, vi har inte, men ibland har vi. Okej. Ibland kan vi ha det. Det finns Ja, det finns det. För det här är inte kenjutsu? Eller, Nej, det är inte det här är kenjutsu. Ja, just det. Det Inte är kendo. skillnad från kendo. Ja. Och jaijutsu är skillnaden från jaido. En skillnad kan man säga att
Ja, men yai betyder ju till exempel att dra svärdet. Okej. Då betyder väg. Väg. Så det är vägen att dra svärd. Medan jutsu betyder teknik. Så ja. det är liksom mer, det är lite mer tekniskt. Tekniskt. Ja. Men det finns... Det här verkar bli lite svettigare det här. Absolut, det är en del utav det. Ja. Det Blir man stark av den här träningen? Ja, framförallt i benen. Det är framförallt just det, väldigt låga ställningar. Hoppar upp och sådär. Just det. Så att det är en del utav det, att det är ganska långa kartor. Det är bra träning för hjärnan, det är långa kartor, så det är bra fysisk träning också. Är det akrobatisk träning? Nej, egentligen inte, men det är inte värre än det alla klarar av det. Hur ofta tränar ni med riktiga svärd så här? Vi har varenda pass gör vi det. Wow. Så att vi börjar alltid varje pass med den här träningen. Med riktiga svärd? Ja. Okej. Eller, det är lite olika då. En del har kopior, alltså träningssvärd fast blanka. Men en del har också skarpslipade svärd. Snyggt. Man träffar inte varandra med svärd? Nej, det gör man bara en gång. Jo men alltså jag menar, Det är därför de inte är skarpa. Ja, det är därför det är så viktigt att man inte har något skydd. Att man också träffar exakt där man siktar. Ja. Annars så skadar man sig av misstag. Jag förstår. Så att det är liksom... Så är det roligare att träna med träsvärd eller? På ett sätt. Det går att träna, men då har man hittat... Då finns det en form där man tränar. Svärden träffar varandra istället för att man träffar kroppen. Ja. Och i kendo, då har man ju skydd på sig. Så att då kan man ju träffa kroppen istället. Ja, just det. Och så tävlar man. I Katari finns det ingen tävling. Ingen tävling. Man tränar bara för sin egen skull. Liksom. Ja, men toppen. Fantastiskt. Ja, då får ni besöka Peter här på mattan där bakom. Kom över bort hit. Yes. Tusen tack.